Hej! Den här filmen handlar om kläder. Det är min och Kevins flock på filmen. Hej! Nu är jag maken! Hej! Nu har jag på alla mina kalsonger. Hej! Nu har jag på mig mina byxor. Yippie! Yes! Nu har jag på mig tröja. Ja! Nu har jag på mina strumpor. Yippie! Jag är bäst! Nu är det dags att gå ut på dem. Yippie! Hej! Filmen är gjord av Andreas och Kevin. Yippie! Yeah! Nu.